Hej på er där ute, här sitter jag igen i paradiset. Ja, i alla fall drömmer jag om det. Snart är man tillbaka igen. Kanske här, vem vet? <laughs> ja, ja, i alla fall. Nu ska jag göra ett litet annorlunda avsnitt här och det ska handla lite grann, väldigt kort ska det bli egentligen, om Kamala Harris och Donald J. Trump. Det är helt otroligt egentligen, man får <laughs> mail från vissa och man ser då inlägg på Facebook och man undrar, vad är det här för människor? som är så bakom så att de verkligen tror på det de skriver, helt utan fakta. De kan bara ha sett det på vänstermedia, Expressen, Aftonbladet, SVT, P1, P3, TV4. De kan absolut inte ha fått den faktumen genom att verkligen studera personerna, lärt känna dem, träffat dem som jag har gjort i Trumps val i alla fall och även då känner och har arbetat med och är på väg att arbeta igen med folk som eh, arbetar på olika sätt med Trump. Ändå skriver folk bara saker rakt ut Så de inte har någon som helst aning om. Är, de är inte lite felaktiga heller. Allt är fel. Om man tänker så här Nej, stackars människor. Men det är därför Sverige ser ut som det gör också. Folk tror ju till och med på att Putin och Ryssland har gjort en fullskalig invasion av Ukraina utan någon som helst provokation. Det är ingen som tänker efter vad de säger längre. Men i alla fall. Jag ska börja i en liten annan ände innan jag ska svara den här säkert trevliga tjejen. Eh, och det är det att jag får ju nya prenumeranter hela tiden och även om det växer sakta så växer det. Ni vet ju hur den här plattformen fungerar, Tuben. Den är ju dessutom också eh, gjord på det sättet med att den bromsar free speech. Yttrandefriheten är ju inte speciellt stark på den här plattformen. Den är ju bättre på Locals, Rumble och eh, så länge det höll då för eh, Swebtube, men i alla fall. Man får ju säga så mycket man kan rakt ut då. Ni vet att vi sa kanelbullen till sjukdomen från Kina. Vi sa ju spolavätskan istället för sticket. Och vi sa ju häst mot soffgrupp istället för, ja ni vet vad det är när man är taskig mot en annan grupp då. Ja, man får leka med ord helt enkelt, för annars blir man nedplockad, nedstängd. För gud, vad svårt och farligt det skulle vara om sanningen kom ut. Jag skulle vilja säga den här namn, för hon ett väldigt trevligt namn, men jag gör inte det. För jag känner inte henne, i alla fall vet jag inte om jag känner henne. Vi är med i samma gäng här i Malmö, jag kanske är på ena sidan, hon på andra sidan, men det spelar ingen roll. Eh, en vän till mig la en eh, luten tråd helt enkelt. Igår tror jag det var den här bilden som ni säkert har sett, där man ser Camilla Harris stå i en grön klänning, tror jag det är, framför frihetsgudinnan i New York då. Och då har folk liksom gått på den här myten. Oh, en svart kvinna, både svart och kvinna, ska bli president i Amerika. Och vilken bra kvinna hon är så är det värsta skräckexemplet man någonsin ska komma på. Hon är värre än Hillary Clinton och hon är högkriminell. Hon är värre än Bill Clinton, han är högkriminell. De är värre än, hon är värre än Obama, han är högkriminell. Och Biden-familjen, de är högkriminella. Och så säger den här tjejen, eller skriver, och flera andra i kommentarsfälten på den här killens inlägg då på Facebook, att Trump är kriminell för att han är dömd till 34 brott. 34 brott som inte finns. Nobel, vi ska komma in på det här. Lite kort, jag skrattade så jag höll på att dö när jag läste det här. Jag la mig i den här tråden bara för att jag tänkte, att någon måste sätta ner foten. Och jag fick en hel del positiva kommer tillbaks också, så alla ligger inte och sover med, med huvudet under armen eller som en struts i sanden då. Men vi började, jag tänkte, jag får fler och fler prenumeranter även om det går sakta. Snart upp i 5000, jag vet inte om jag hinner lägga ut det här avsnittet innan kvällens live. Så jag spelar in det här nu för att jag vill ha det här i färskt minne. För jag har precis läst de här Facebook-inläggen printat ut hennes eh, kommentar till bland annat mig och andra kanske då. De vill då läsa lite från det här och kommentera det. Men jag är född i Malmö i Slottstaden, men jag är uppväxt i södra Stockholm. Därför blev det så att min dialekt, har varit fram och tillbaka i stort sett sedan jag var 11-12 år. Så när jag är i Stockholm där jag är ofta så pratar jag inte jag skånska med mina vänner där. Jag pratar inte skånska med mina barn. Eh, och så vidare, och så vidare. I jobbet och när man ringer till eh, olika instanser, tre till en or whatever. Beroende på vem som svarar, det är sällan en skåning, ja, då växlar jag över liksom och snackar min malmöitiska så. så folk tänker så, är du helt bäng i huvudet, kan du inte bara välja dialekt och sen är det så. Jo, man skulle kunna tro det, men det blev så här med min kanal. För att jag har säkert 80-90% prenumeranter och tittare i våra lives och när jag är med på andra kanaler som helt enkelt inte är från Skåne eller Malmö. Så det blev bara att jag valde en majoritetsdialekt eftersom jag ändå pratar så här 50-50. Så för er här i Malmö som ser det här, om ni är nya på min kanal, om ni har sett eller ska se min live, så är det här inget konstigt. Mina nära vänner i Malmö vet det här. De skrattar gott ibland och sitter bredvid mig. Men detsamma gör mina vänner i Stockholm när de plötsligt ser att jag svarar i mobilen och så, ja hallå ja, ja det är jag ja. Nej nej men för fan jag kommer till storyn i övermorgon story vet du, så sitter vi där på läktaren och säger MFF MFF eh, skiten och gnaget igen. Ja ja, vi ses, ha det bra. Hi. Ja, så är det i alla fall. Då fick jag det sagt, så slipper folk undra varför man låter som en jävla 08. Har ni hört det här skämtet? De har tagit bort åttan på riktnumret i Stockholm, 08. Det är bara nollan kvar, vet ni varför? Det är bara en jävla massa nollor i Stockholm. Ha, den var tråkig va? Nå, hur som helst. Jag ska börja på den här, eh, den här printouten jag gjorde här på en Facebook-kommentar. Och, och jag gör det här liksom inte för att egentligen läxa upp den här tjejen utan jag vill lära henne lite fakta funna i verkligheten. Hon skriver oerhörda dumheter och jag tänker inte gå in här på att sitta och rabbla bevisen i flera timmar. De kan hon gott få ta reda på själv. För jag skrev i en kommentar till henne. Är du en människa som vågar ändra dig om du får fakta på fötterna? Att det är inga konstigheter att läsa en massa bra om Trump. Det är inga konstigheter att läsa en massa dåligt om Trump. något med Kamala Harris och Biden. Det är inga som här problem om man bara vill lyssna på CNN och MSNBC. Då låter allting jättebra med Biden tills de nu vänder på klacken. Varför tror ni att de nu dissar Biden och hyllar Kamala Harris? Jo, för hon är deras enda hopp nu, för de har insett att det inte höll längre med Biden. Så så enkelt är det med vänstermedia, de kastar dig under soptunnan direkt om det inte går deras väg. Och inte bara vänstermedia, utan maskinen DNC, Demokratiska Partiet. Jag blir väldigt ledsen när folk anklagar en person, det behöver inte vara Trump, det kan vara vem som helst egentligen, och man vet att men jag känner ju den här personen. Jag vet ju att det här inte är sant. Varför skriver folk saker rakt ut utan att dubbelkolla sig själv? Varför inte faktachecka sig själv menar jag på. Det här är riktigt fruktansvärt dåligt, det den här tjejen har skrivit där. Och jag menar, det räcker ju att titta på RNC. Har du inte gjort det tjejen om du ser det här? Jag frågar ju dig, jag skrev till dig en kommentar där. Vågar du, eller vågar kanske i tasket, men vill du vara med på en live med mig? Eller vill du vara med på ett avsnitt så här? Jag bara sitter och pratar. Så berättar du varför du skrev det här. Du, och så bevisar du dina inlägg som jag nu ska debunka hur lätt som helst. Men jag gör det bara med mina ord, det är inga bevis. Det är bara mina ord, men jag kan bevisa varenda grej jag säger. Alltihop kan jag bevisa. Så vill du vara med så kan du sitta och säga den här harangen om Trump och om Kamala Harris. Så kör vi, så ska du få se sen vad du tycker när vi lägger på den inspelningen. För du kommer må dåligt om du är en ärlig person, att du går ut och skriver så om andra människor som är fullständig lögn. Kommer ni ihåg vad de sa om Jimmy Åkesson och många inom SD? De snackar så mycket skit om att de var nazister och rasister och ditt och datten. Ändå är det en mycket, mycket stor procent invandrare, till och med så kallade färgare, som röstar på SD idag. För att sanningen kom fram till slut och då säger inte jag att allt är bra med SD. Långt ifrån. Jag säger heller inte att allt är bra med Trump. Allt är inte bra med konservatismen. Men det är bra mycket bättre än den fejka vänstern och den fejka eh, demokratiska agendan som som ni ju ser resultatet av. Eh, det är bra mycket värre än Trumps agenda. Så vi börjar här, så ska jag då kommentera. Och vill du vara med, hör av dig till mig. Jag skrev min e-mail tvtimsweden.gmail.com. Den ligger i länken. Jag är vän, jag räknar mig som vän med personen som började det här inlägget på Facebook och träffade honom, dig om du ser det här, Mr. M. Jag träffade dig senast på, på eh, festivalen South Ocean i, i, eh, på Sibbarp där Simon Andersson höll sin festival då och vi inväntade Rekordgens. Som vanligt fick man en härlig varmkram av dig och så ska det vara. Vi gillar ju Prince, vi gillar ju bra musik båda två, så att, varför inte? Men i alla fall, jag blir lite besviken när folk gör så här, så därför spelar jag in det här programmet, sen får vi se när jag lägger ut det. Men lägger ut det kommer jag att göra. Vi börjar här. Hon skriver så här, Trump dömd för 34 grova brott på federal nivå. Va? Grova brott? Nej. Det var ett brott som de drog ut till 34 för att kunna ändra reglerna olagligt. Domare Merchan eller hur hans namn uttalas, ändrade lagar och regler helt olagligt. Han kommer att få fan för det, därför att det är olagligt att ändra som han gjorde, att juryn inte behövde vara enig. 12 stycken ska vara eniga. Då ändrar han ett så kallat brott, som inte ens det var ett brott, till 34. För att det skulle vara fyra som var okej okay där och fyra där. Då blir det åtta, så blir det tolv där. Olika. Bara de fick ihop det så att det totalt blev tolv som var eniga, även om de blandade upp det, så kunde de då döma Trump. Men det här är inga brott. Det är inte olagligt att betala håll käften-pengar till en XP-skådis. Trump säger fortfarande att han inte har sex med henne. Hon har skrivit under två FR Davids signerade. Jag har inte haft sex med Trump. Hon har ändrat sig för att vänsterpressen, inte bara medier utan pressen från Demokratiska partiet från de här Alvin Bragg och, och de här människorna som vill sätta dit Trump, som har gått ut och sagt att vi ska sätta dit Trump. Han är en fara för oss på vänstersidan. De här så kallade brotten är avskrivna för 15, 20 år sedan. De har dragit upp dem igen på statnivå i New York. Det är inte ens federal nivå. Det här är på New York nivå. State eh, convictions då. De federala brotten som eh, de diskuterar fortfarande tre andra cases som också är fejkade i Europa. De kan eh, Trump om han vinner valet så att säga ta den himself from Han kan bara lägga ner dem. Immuniteten gör också att det som han har gjort under officiell handling eh, inte är någonting som man kan bli fälld för. Och då tänker jag ah, ja han har använt sin Supreme Court där han har konservativ majoritet till att se till att Trump själv som person har majoritet. Nej, alla presidenter ligger under den här immuniteten så som de har varit innan. Nu är det så igen och eh, det handlar bara om det de gör på officiellt plan. Det de gör privat kan de fortfarande åka fast för, att bli dömda för. Så utan att gå in på bevis nu, för de finns Det är bara att googla på nätet. Det finns inga 34 brott. Det finns inte ens ett brott. Det är på statlig nivå och han är inte dömd för några sexuella övergrepp. Den här kvinnan som jag har glömt namnet på nu, som den här tjejen kanske refererar till, där Trump blev dömd till att betala 83 miljoner dollar i skadestånd som hon aldrig kommer att få, det var för defamation för att Trump säger att jag aldrig träffat henne, jag vet inte vem hon är, hon är en jävla hagga som sitter och ljuger. Han blev alltså dömd till smutskastning och får betala 83 miljoner dollar. Tycker du ens, tjejen som skrev det här, att det är rimligt att någon som helst i hela världen kan bli dömd till böter oavsett summan 83 miljoner dollar, är nästan en miljard kronor. Tycker du att det är rimligt för att en galen kärring ljuger rakt upp och ner och säger att det här och det här har hänt, som inte ens var något sexuellt övergrepp. Hon hävdar att Trump drog in henne i ett omklädningsrum och pillade på henne mot hennes vilja. Alltså hör ni hur absurt det låter? Hon vet inte vilket år det var, hon vet inte vilken månad, hon vet inte vilken dag, hon vet inte vilken våning på det här köpcentret, hon vet inte vilken dörr det var, hon vet ingenting. Men varför tror ni att de är ute efter att döma Trump för? Jo, för de vill inte att han ska få bli president igen. Läs Alan Dershowitz, demokraten, toppdemokratadvokaten Alan Dershowitz. Läs hans bok Get Trump så förstår ni varför allt det här mot Trump är fake. Hela Amerika i stort sett älskade Trump fram tills han valde att försöka bli president 2016. Apprentice var den mest populära TV-showen i amerikansk TV-historia, förutom Dallas, men när det gäller den här typen, den här genren av TV-serier. Eh, Därför är det tragiskt att ens läsa första raderna. Dömd till 34 brott på federal nivå var fel. Sexuella övergrepp. Han är inte dömd för några sexuella övergrepp. Fel redan på de två första halva, på den halva första raden är det redan två helt öppna cases som är fel, som är lögn, det står som en lögn. Förfalskat dokument på nationell säkerhetsnivå. Han har inte förfalskat några dokument. FBI har förfalskat dokument. FBI har redan suttit i kongressen och blivit utfrågade. 51 FBI-agenter har erkänt, varav den ena av dem är gifta med Dana Bash, den värsta Trump-partnern på CNN. De har suttit i utfrågningar och erkänt. Ja, vi tog Trumps dokument som var inlåsta, som han som president hade rätt att ta till Mar-a-Lago. Däremot Biden, han hade inte rätt som vice president att ta sina olagliga classified documents och gömma dem under de senaste 15 åren. Han har begått de här brotten som Trump är anklagad för. Nästan allting som Trump anklagas för här har demokraterna gjort. Är det inte Obama Sir Hillary eller så är det eh, Biden. FBI erkänner att de ramade in dokument, slängde ut dem på toaletten och på golvet för att det skulle se väldigt smutsigt och felaktigt ut. Så den här domen, den kommer att slängas i toaletten för anklagelserna är lögn. Det är hur som helst så googla upp det här. det är ingenting ni behöver tro på mig. Ansvarig för Roe v. Wade. Alltså, du kan ju inte ens Roe v. Wade om du skriver det här och du vet ju inte ens någonting om eh, Trumps plan för det här. Jag kan gå in här, bara väldigt, väldigt enkelt. När det gäller Roe vs Wade så tycker jag att folk ska läsa på innan de anklagar Trump för sådana här saker. För det första så är det så att han är inte emot abort, det är en lögn. Han har klart och tydligt sagt, senast häromdagen, jag tror det var i och för sig veckan innan han blev skjuten, Eh, motförsöket där, så säger han så här att jag personligen anser att eh, en kvinna har rätt att ta hand om sin egen kropp, men det ska inte bestämmas på federal nivå. Det är vad den här lagen, Roe vs Wade, handlar om. Han menar på att det ska beslutas på statnivå. Så vi säger nu att du bor i en stat och den staten kommer överens om. Det är 50 stater, precis som EU det här. Va? Jag vet inte hur många länder EU har just nu på raka, men USA har 50 stater än så länge. Om vi inte räknar Ukraina som den 51 och Sverige som den 52 men det tar vi en annan gång. De flesta svenska vet inte ens vad DCA-avtalet är. Förmodligen inte Keynes som har skrivit det här heller. Kanske ingen i tråden. Vi får se en annan dag. Så vet ni varför vi ägs av USA just nu. Se om ni gillar det. Eh, Trump dessutom har sagt att han är för sunt förnuft. Har du blivit våldtagen? Är det olaglig incest? Ja, all incest är än så länge olaglig, även om vänstern vill få igenom att det ska vara lagligt att ha lite provsex med sina syskon. Det är ingen på konservativa sidan som vill det, kan jag säga. Men tjej du som skrev det, du kanske tycker det är helt normalt? Jag vet inte. Men vid incest, vid våldtäkt, sjukdom och annat, ska en kvinna ha rätten, så att säga om det är risk för hennes liv då, ha rätten att göra abort. Skulle du bo i en stat där det inte är lagligt kan du bara åka till en annan stat. Det kan vara lite kostsamt och så vidare. Det, det köper jag. Jag är inte för. Allt är det här. Jag, jag håller däremot med att det inte ska bestämmas på federal nivå. Därför att då har du vänstern när de har makten. När de sitter i regeringsställning som nu, då accepterar de abort ända upp till nionde månaden. Tycker du det är bra? Jag har vänner här i Malmö. Du kanske till och med vet vem hon är, så jag säger inte hennes namn. Men hon äger en mycket, mycket känd eh, krog. Hennes tvillingar, de föddes när de var sex månader och ett, en eller två veckor. Fullt friska, härliga ungar. Ett barn är fullt utvecklat någonstans mellan femte och sjätte månaden. Tycker du att det är rimligt att man dödar ett barn som är fullt utvecklat, som ligger och dansar och lyssnar på musik och bara vill komma ut liksom? I sjätte, sjunde, åttonde, nionde månaden. Till och med i en stat i USA föreslår de att om barnet inte ser tillräckligt bra ut ska man kunna avliva barnet en vecka efter födseln. Tycker du att det är bra? Det är sådana sjuka grejer Trump och hans team är emot. Inte normala bort upp till till exempel fjärde max Eh, fyra månader och två eh, veckor. Då, va eh, Eller då vid sjukdom senare som, där det kan gälla kvinnans Mammans liv. då Så titta på sunt förnuft och se vad det är Trump säger. Han är inte emot några kvinnor. Han har döttrar. Han har en fru. Han har massa kvinnliga anställda som älskar honom. Tror ni att de hade älskat honom om han sa helt sjuka grejer, generellt sett? Titta på Women for Trump. Kolla vad de säger om abort. Så att det är dumheter att skriva så här rakt och brett. Trump vill detta. Alla som blir gravida från första dagen ska inte få göra abort någonstans. Wow. Men är ni helt galna? Du som har skrivit det här inlägget. Väx upp, läs på, gör om, gör rätt. Det är galenskap att skriva så här med en när du inte vet någonting. Jag är inte arg, jag bara tycker det är så pinsamt. Trump har haft de bästa sjukvårdsförslagen på 30 år. Så hur kan du skriva att Trump skulle vara emot att kvinnor får bra och rätt och korrekt sjukvård? Gå in och kolla på Women for Trump. Det är miljontals kvinnor som kommer att rösta på Trump för de har sett sanningen i ögat. Det är bullshit det här med Obamacare. Det är bullshit med Medicare. Ingenting av det Obama sa var sant överhuvudtaget. Det är bara att gå in och googla. Fick man behålla sin egen läkare? Fick man göra det? Fick man göra det? Allt som Obama sa var lön. ingenting blev så. Men det är lätt att skriva inlägg på Facebook. Hur kan du ens skriva att Trump skulle vara ansvarig för att 8-, 9 och 10-åriga flickor skulle bli tvångsbortgifta och tvingas föda barn om de var gravida? Alltså, det är direkt äckligt att du skriver det. Det är inte bara lön. det är råfalsk och det borde nästintill vara kriminellt att skriva. Det på påhopp. Om Trump hade sett att du skriver här då har han kunnat stämma dig på 83 miljoner dollar för deformation. Det är rå jävla smutskastning. Inte någon gång har Trump sagt det här, inte någon gång har han skrivit det och inte någon gång har han infört det i lag inom regeringen och han kommer inte införa i lag heller. Det här vill jag inte ens gå in på, för det är så sinnessjukt att ens skriva det så du borde skämmas. Jag känner inte dig, men du borde skämmas. Nej, Trump är inte för någonstans att sjukvårdspersonal ska fängslas, häktas och sättas i fängelse om de hjälper en person eh, att göra abort till exempel på, på något som helst sätt eller någon annan vård. Därför att han säger som jag säger, det ska bestämmas på statnivå. Så om en sjukvårdspersonal, en, en sjuksköterska eller någonting, en läkare, gör det här i en stat där abort är förbjuden till exempel. Vi säger nu, det, det är väl bara en eller två stater som vill förbjuda abort helt och hållet. Det tycker jag är helt sjukt. Jag tycker det är helt sjukt, jag håller med om det. Men då kan du åka till en annan stat. Då kan staten arrestera och döma den här sjuksköterskan för att hon har gått emot statens lag. Till exempel, om det finns en lag i Holland som inte gäller i Sverige. Vi har inte den lagen. Och du åker ner till Holland och gör det där nere på din arbetsplats. Ja, men är det är lagligt i Sverige. Ja, men nu är du i Holland lilla gumman och här är det inte lagligt. Så enkelt är det. Så hade det varit tvärtom. Att en tjej i Holland blir gravid. Hon får inte göra abort. Bla, bla, bla. Det var åka till Malmö. Inga problem. Fixat. Och Trump är inte för någonting, han vill bara inte bestämma själv. Han vill inte bara säga. För det finns 50% av amerikanare som är emot abort helt och hållet. Och några av dem, är ganska många skulle jag tro, är upp, upp till tredje, fjärde, femte månaden att det skulle vara okej okay då. I alla fall fjärde. Och sen har du då den andra sidan. Varav de många, du spelar ingen roll, du ska få göra abort hur som helst. Du ska vakna bakfull i nionde månaden, jag, jag vill inte ha abort längre, jag har ångrat mig. Det är sinnessjuka människor som kan göra det. Om du menar att du kan ha bort till i åttonde, nionde månad, då är du sinnessjuk, säger jag. Så jag hoppas att det inte är det du menar, så slipper jag säga att du är sinnessjuk, för det, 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 det är riktigt illa det där där. Ett fullskaligt diktatorskap, alltså, nu får du ju lugna ner dig lite grann. Nu börjar vi om här igen, nu gör vi rätt, gör om och gör rätt överhuvudtaget. Va? Nu gör ni så här, ni går in på Wikipedia och skriver Project 2025, så läser ni om det här Heritage Foundation och att många som supportar Trump supportar Project 2025. Då borde ju frågan vara, men supportar Trump Project 2025? Nej, han står för lagliga val där du ska bevisa med ID att du lever, vilken stat du bor i, att du är röstberättigad och att du lägger en laglig röst. Han är emot att döda ska kunna rösta. Är du det tjej som skrev inlägget? Är du emot det? Han är emot att du ska kunna rösta fler gånger, åka omkring i olika stater och rösta. Är du, tycker du det är okej? Okay? Hade det varit bra att vi säger att du är miljöpartist, vilket du låter som, eller någon sorts vänster? Vi säger att du är det, jag vet inte. Men vi säger det. Hade du då tyckt det var kul om SD åkte omkring som valet 2020 i USA just i Pennsylvania? Att vi åker omkring med lastbilar, om vi nu hade supportat SD och bara dumpar tusentals olagliga SD-röster i boxarna borta på kronprinsen? Ja, oh, jag är inte här i paradiset just nu. Det är därför jag pekar ditåt. Kronprinsen är ditåt för mig. Jag vill hit till paradiset och jag ska dit snart. <laughs> I alla fall någon undrar varför pekar du dit i kronprinsen? Ligger det där i Karibien? <laughs> oh, ja, ja, Project 2025 innehåller saker som Trump tycker är okej. Okay. Men han har stått och sagt på flera rallyn. Det är inte mitt projekt. Mitt projekt heter Agenda 47. Så gå in på donaldjtrump.com och så läser ni Trumps Agenda 47. Agenda 47, så ser ni ju stora skillnader på eh, Project 2025 och Agenda 47. Han kan väl inte hjälpa att någon plötsligt liksom, ja, ah, nu startar vi det här och lägger till en massa konstigheter som man själv inte står för. Han är inte för diktatorskap. Han jobbar stenhårt och har alltid jobbat stenhårt för fria, öppna, ärliga och lagliga val. Läs på, gör om, gör rätt. Du skriver i rent jävla lögn och påhopp att Trump är en narcissistisk person som aldrig har behövt jobba en dag i sitt liv. Vad f ä ä Vad fan vet du om det? Det var det mest pinsamma jag sett i ditt inlägg, ärligt talat. Det var mycket pinsamt, eftersom allt är lögn och allt är fel. Nu är det så här, jag vet exakt hur Trump har jobbat. Han har inte fått en guldsked i munnen, som du tror. Hans far arbetar upp ett fantastiskt företag från grunden i Queens, där han är född, Trump. Han har arbetat stenhårt, 15-20 timmar om dagen och gör det fortfarande för att USA och världen ska bli bra. Du ser hur världen ser ut. Är du nöjd med allting under Biden? Vi kommer till rätt till slut här, ska vi se. Kommer vi värre med Kamala Harris? Tack och lov att hon aldrig kan vinna något val mot Trump, men det är en annan sak. Ja, om de inte skjuter igenom på riktigt förstås nästa gång. Ja, det önskar väl du kanske? Och om du är en sån person, tjej som skrev det här och ni andra som ser det. Om ni är såna personer som önskar att Trump dog i den här attacken, då säger det mycket mer om er än om Trump och om mig. För det är sinnessjukt om man kan tänka sig om en annan människa. Trump arbetade och slet och slavade och pluggade stenhårt. Han har hjälpt fler svarta än någon annan. Han har hjälpt miljoner fler svarta än vad Obama gjorde. Obama gjorde inte ett skit för svarta. Lyssna på Blacks för Trump får ni höra. Kolla med svarta runt omkring i USA. De är bara slavar under demokraterna. Rösta på ska vi fixa allt för er. Ni får matkuponger men ni får inga jobb. Trump såg till att fler svarta än någonsin fick jobb under hans fyra år som president. Han, såg till att, han skrev en lag som gjorde att svarta kom ut ur fängelset efter helt felaktiga, långa domar. Så kom de ut snabbt och lätt under hans tid och fick jobb och fick hjälp och stöd och support så att de slapp matkuponger. Två och en halv miljon svarta som levde på matkuponger fick jobb tack vare hans skattesänkningar. Som sagt, skattesänkningar bara var till för rika. Vilket genuint skitsnack! Du bara, bara titta på alla som går på Trumps rallyn. Snickare, målare, Alltså elektriker, bilmäckar, vad du vill. Allt från läkare till nasafolk, alltså rika, fattiga, alla. Alla vill ha tillbaka Trumps policies för de fungerar. Vi kommer till det sen. Trump arbetade för sin far, pluggade och slet, var med i lumpen eller militär, vad vi ska kalla det för. Fick toppbetyg till skillnad från de här lögnerna som står här i. Och vad gjorde han sen? Jag vill bygga fastigheter på Manhattan. Jag vill göra mitt namn känt. Jag vill bygga ett brand som heter Trump, för det är det man tjänar pengar på, ett brand. Mm. Och då skriver du narcissistiskt. Varför säger då taxkafförer på 80 och 90-talet att Trump var den enda eh, kända personen ville köra? För han av oss alltid 100 dollar. Trump anställde fler svarta än andra inom sina företag. Han lät kvinnor och svarta kvinnor bli chefer över stora byggprojekt. Han var den första som gjorde det. Lyssna, gå in och skriv på YouTube. Oprah Interview Trump. Letterman Interview Trump. Så kan ni se, Trump intervju 80s, 90s, 2000. Han har sagt samma sak hela tiden. Han är den första som stöttade Jacksons presidentkandidatur, första vita personen. På 80-talet var det väl. Han har hjälpt svarta hela tiden, mer än någon annan som säger sig ska hjälpa svarta. Var det inte tänkt att Barack Insane Obama, var det inte tänkt att han skulle hjälpa svarta? Han gjorde inte det, inte på något enda sätt. Sen åker Trump ut för en grej, han frågar sin farsa, kan jag få låna en miljon dollar? Jag betalar tillbaks till dig inom ett år. Han lånar en miljon dollar, startar upp företaget ordentligt på Manhattan, betalar tillbaka en miljon dollar till sin pappa på dagen på ett år som han hade lovat. Och vad hände sen då? Sen bygger han upp sitt företag och blir miljonär. Sen blir han miljardär med projekt över halva världen, framförallt i USA. Då säger folk så här, han är narcissistisk. Varför då? Vet ni hur mycket skatt han har betalt? Vet ni hur många hundratals miljoner dollar han har betalt i statskassan? Och hur många hundratusentals, om inte miljoner, som han har anställt. Hur många barn och blinda och döva han hjälper hela tiden, alltid, alltid, senaste 40 åren. Att han ärvde pengar, ja, det gör väl alla när pappan och mamman dör. Men då var han ju redan lyckad, han var ju redan miljardär när hans pappa dog. Så han blev inte rik på grund av sin pappas pengar, han arbetade sig till sina pengar och han har jobbat hela tiden, som jag säger, 15-20 timmar om dygnet och gör det fortfarande. Ni har ingen aning om vad ni snackar om. Och du tjejen, det är pinsamt. Varför tar du inte reda på fakta innan du skriver sånt här Har du kopierat Aftonbladet eller? Det är riktigt illa det här. Nej, igen, jag är inte arg. Jag är lätt upprörd hur man kan vara så patetisk som man skriver sånt där på Facebook. Vad är ditt syfte med det? När du inte vet någonting. Sen finns det vissa som säger att Trump gick i konkurs. Ja, men hur fan många har inte gått i konkurs och sen räddat sig ur den konkursen? Blivit ännu rikare, blivit ännu mer lyckosam? Nu tar vi Trumps lön. Man får, jag tror, närmare 400 000 dollar om året. Det är alltså 4,5 miljoner kronor, kanske 5 miljoner idag nästan. Jag vet inte, ungefär där, 4,5 miljoner. I lön som president. Trump tog inte sin lön, inte en dag. Han gav bort den till välgörande ändamål på olika sätt. Igen, blinda, döva, svarta, fattiga, skolor och så vidare. Och så, vidare. så än så länge, bara felaktiga påståenden, bara den, Och vet du vad, tjejen? Jag har bevis för det jag säger. Det är därför jag säger, skriv en mail till mig. På tv Eller var med i ett avsnitt så sitter vi och debatterar det jag säger nu och det du har skrivit. Men vi lägger upp bevis för det. Ska vi göra det? Jag tror inte du kommer våga, ärligt talat. För det är lätt att skriva sånt här utan backup. Och det här snacket, född i rikedom, det är helt fel. Han är inte född i rikedom. Han är född som en helt normal mellanamerikan, bodde i en liten lägenhet i Queens. Va? Han har arbetat sig till sin rikedom och delar med sig till halva världen med sin rikedom. Vet du vilket liv han hade haft om han inte ville bli president eller försökte bli president 2016 och vann det valet? Du vet att det har kommit ut att allt Hillary Clinton gjorde var lögn, va? Det fanns ingen Russia Russia. Det fanns ingen Ukraine Ukraine. Du vet att det var Demokratiska partiet som betalade miljontals dollar för den här dossier, stildossier, som var lön. Du vet att du bara kan skriva. Var det Hillary Clinton och DNC som betalade för att ljuga om Trump till valet 2016? Så kommer det upp fakta för undan verkligheten om det. Men det vill du inte göra, va? För du, du har inte läst det på svenska medier. Du har inte läst det på svensk tv som till och med säger, enligt CNN, som är betalda för att hata och ljuga om Trump. Är det inte märkligt hur, hur lättlurade ni är svenskar? Ni är helt hjärntvättade, många. Och grejen är att jag tror att det är en jävla majoritet i Sverige som är hjärntvättade. För att man hör svenskar säga så här, ja men i Ryssland, det är propaganda! Putin vann valet så här, och det var fejk allting. Nej, det var inget fake. 80% tror jag var av ryssarna som var röstberättigade röstade och Putin fick 80 miljoner av röster. Det är ingen som kan bevisa att det var valfusk. Däremot finns det massor av bevis för att Biden inte fick några 81 miljoner röster. 2020. Trump fick 75, närmare 75 miljoner röster. 63 miljoner när han vann 2016. Som en sittande president, som en incumbent, är det omöjligt att förlora om du får 12 miljoner fler röster. Ändå fick Biden, som satt i källaren och gömde sig, utan att kampanja, 81 miljoner röster. Är det någon som tror på det överhuvudtaget? Titta på filmen 2000 Mules, 2000 åsnor, sen kan du återkomma till mig. Men jag svär att du tjejen och ni som är negativa mot Trump tro den på Facebook, ni har inte sett den filmen. Warton Business School är inte låg nivå. Snälla gumman, läs på. Och så tittar du. Vilka kända affärsmagnater har kommit, gått ut från den skolan och blivit miljardärer och lyckats i business? Sen går du in och kollar på Shark Tank och kollar vilka personer, vilka storhajar i USA har nu svängt och är bakom Trump därför att? Varför? Varför är Elon Musk plötsligt för Trump? Varför är en massa andra businessmän plötsligt för Trump? Nej, det är inte för att han ska sänka skatten ytterligare, utan det fanns Agenda 47. Läs den på donaldjtrump.com. Sen är de också vansinniga på att alla de här casen, till och med demokrater säger det, de här fyra casen mot Trump, de här 91 åtalen och de här fejka 34 domarna som var en som var avskriven för 15-20 år sedan, de hade inte aktiverats. De här domarna, de här åklagarna hade inte häktat och anklagat Trump för det här om det inte var för att de inte ville att han skulle bli president 2024. Detta är bara ett politiskt spel för att de vill behålla sin makt. Alltså kan du ingenting? Läs på om de här domarna. Trump ringer till Georgia, det caset är helt borta, det är slängt i papperskorgen, det vet du va? Det finns inte kvar det caset. Du, kan du hitta 11 500 röster till mig? Det är allt jag behöver för att vinna valet. Så har folk fått höra nu i alla dessa år, Trump försökte be en gubbe där i Georgia att tillverka 11 500 röster eller vad det nu var för antal. Nej, han sa ju inte det. Han sa räkna om, gör rätt. För det är väldigt många stater visade sig att vid kontrollräkning finns det fler röster åt mig. Så han bad om omräkning igen och igen. Sen säger folk så här, ja, Trump och hans team anmälde de här, det här så kallade valfusket 2020 till över 40 då, domare till 40 olika sådana här court, som court cases kan man säga då. Och inte en enda fanns att det var något valfusk. Men det är inte så att de öppnar inte pappren ens en gång. Det är bevisat att de slängde det i soptunnan innan de tittade på det. För bevisen är överväldigande att det var stort valfusk 2020. Det är därför nu när det inte är någon pandemi, det är därför när de kan köra mail in ballots och dumpa lastbilar med bara Biden-röster. Det är därför det inte kan valfuskas på samma sätt den här gången. Tycker ni det är rimligt att det kommer en lastbil på natten och så är det 200 000 röster men ingen till Trump? Tycker du, tjejen som skrev inlägget, att det är rimligt? Tror du på det? Är det fakta funna verkligheten? Jag var med på SVT hela valnatten 15 november med Carl Bildt, med Mona Salin med Martin Karlsson, SD, hela gänget. Jag var med flera gånger på SD. Jag var med på Sveriges Radio när jag var i Florida, när jag varit hemma hos Trump, När jag var hela valet 2016. Vet du hur många gånger jag träffat Trump? Jag vet mer om hans familj på rak arm på ett finger, än vad du har skrivit för smutskastning här i det här Facebookinlägget. Det är det som är det tragiska. Men vi ska avsluta sen om vad som var bra med Trump och vad som var dåligt med Obama och ännu värre med Biden. Men vi ska se, Då är några rader till här. Du skriver här om Kamala Harris eh, utbildning och att hon har varit åklagare. Det stämmer. Det stämmer helt okej. Okay. Att hon kanske inte har en p-bot, det kanske också stämmer. Men hon är högkriminell. Hon är en vidrig människa som ingen gillar. Du vet inte ens varför va? Jag vet inte om du har läst svaret på ditt inlägg på Facebook som jag skrev. Men jag ska berätta det lite tydligare här. När hon var åklagare och andra högre positioner senare satte hon tusentals och åter tusentals svarta i fängelse för ett mycket litet Marianainhav. Vet du hur länge? 5-30 år. När hon sen blev utfrågad i TV om hon någonsin hade Mariana när hon var yngre så sa hon ja och fnissade sitt jävla kackel, äh, som hon alltid gör. Svarta hatar Kamala Harris i Kalifornien. Hon har inget stöd av svarta i hela USA, knappt någon vill ha henne. Hon är dessutom inte svart, hon är som skämtet säger. En indian amerikan jamaikan typ rastafari, som röker maja. Det är vad hon är, om man säger det på ett skämtsamt sätt. När de la fram bevis till henne i Kalifornien på att den där livstidsdömde som har suttit 20 år på Death Row som nu ska avrättas. Kolla Camilla, bevisen har kommit fram, han är helt oskyldig. Jag vill inte se det, jag vill inte se det, men han ska ju avrättas imorgon ju. Aj, jag vill inte se det, jag vill inte se det, men det är bevis ju. Jag vet inte hur många, men jag har hört att det är över 20 eller 30 personer i Kalifornien som har avrättats, eller ska avrättas kanske fortfarande, som sitter på det Row där hon satte ett X istället för ett grönt V, frikänd, för att hon vägrade titta på bevis. Som då advokaten tog fram, att min klient är oskyldig. Kolla DNA, det fanns inte DNA när ni satte den här killen i finkan. När Kamala Harris ville bli president 2020 så utmanades hon bland annat av Tulsi Gabbard. Gå in och skriv Tulsi Gabbard, hon från Hawaii, ex militär kvinna. Då kan du jämföra. Lyssna du som har skrivit det här och ni andra på den här tråden. Skriv så här, What does Tulsi Gabbard think about Kamala Harris? What are the proofs against Kamala Harris? Skriv det bara rakt upp och ner på YouTube. Hon fick 0,1 procent av rösterna. Hon fick inte ens 200 röster och fick hoppa av kampanjen. Medan Biden fick 18 miljoner röster och blev då demokraternas presidentkandidat. Varför tror ni Biden tog då en person som Kamala Harris, som smutskastade Biden, tog fram att han var kriminell, vilket han är, berättade vilka brott han har gått, vilka han har gjort och säger att han är rasist, vilket han är. Han är narcissist. Han har lurat folk på pengar. Han har fixat pengar genom sin son Hunter Biden. Laptopen som advokaterna ljög om, som FBI ljög om, som Biden ljög om, har ju nu kommit ut. FBI-agenten har ju suttit i kongressen om det också och sagt att jo, den där laptopen är sann och kolla vad som finns i den då! Brott om kriminella handlingar. Där de har sugit åt sig miljontals dollar från Ukraina och Kina rakt när det fickan på Biden-familjen. De ryker snart. Så fort Trump vinner kommer de åka i finkan hela högen. Men ni kan ingenting. Ni bryr er bara om att hata Trump. Orange man bad. Det är fruktansvärt. Kamala Harris är en skurk, en bandit. Hon har inte gjort någonting bra på sin svarta community som hon säger sig tillhöra. Det är lätt att bo i gated communities med vakter. Med kulsprutor, med ar 45 med pistoler och ja, jag är emot second amendment. Amerikanerna, de ska inte ha rätt att försvara sig själva. Vi ska bli beskyddade av secret service och det ena med det andra. Alltså det är, det är riktigt, riktigt illa att ni överhuvudtaget inte vet vilken riktig subba helt enkelt kan man här se. Och hon kommer aldrig kunna vinna något val, för alla vet som ska rösta i USA hur vidrig hon är. Förutom de som är hjärntvättar och är demokrater, för de, de hade röstat på ett suddgummi. Bara det stod Di de på det. Hårdare vapenlagar för att minska skolskjutningar. Ni är helt baklänges. Hon säger till och med att fler poliser gör inte USAs gator tryggare. Är ni helt väcka? Kolla vad som har hänt sedan två saker skedde under Biden och Kamala Harris som vice president. Di de fann det polis. Poliserna vågar inte göra sitt jobb för de är rädda för att de ska bli anklagade för och få, äh, rasism förlåt, och få fängelse. Ni vet den här showbyn han så sitter 40 år i finkan för mordet på den här svarta killen. I can breathe, I can breathe. Han dog inte, det har kommit fram nu. Han blev inte mördare av polisen av showbyn. Han dog av fentanylöverdos. Enligt eh, autopsy rapports gjorda av eh, demokraterna själva, så på vänstersidan. Och flera högt uppsatta demokratiska Parti, förlåt, politiker, säger nu att troligtvis så kommer ju Trump att pardona honom. Han kommer ju komma ut i fängelset om han överlever. Han har redan blivit nästan mördad en gång. Men tänk dig själv att en polis som har utfört sitt jobb enligt sin utbildning. Han sitter i finkan på 40 år för att morden inte begick. Ja, det är helt otroligt. Brottsligheten i Kalifornien, i New York, i många andra ställen, öst, Minneapolis, eh, Portland, Oregon, Washington State, Seattle, Baltimore, Skyrocket crimes. Det är mord, det är våldtäkter. Dels för att 15-20 olagliga invandrare har smittit in över gränsen. Varav jättemånga jag sysslar med trafficking, smugglar in droger, är från Kina, är från Mellanöstern och har terror och mord i sinnet. Kriminella människor som bara vill USA illa. Varför ska jag ansöka om ESTA eller arbetstillstånd? Eller du tjejen, kan du åka till USA om du inte är amerikansk medborgare utan att följa i papper, visa upp pass? Check, check, check immigration och sen kommer in. Eller du tycker det är bra att närmare 20 miljoner till de redan 20 miljoner innan, olagliga, kommer in och begår en massa brott. Alla begår inte brott. Vad spelar det för roll? Demokraterna går ut och säger rakt upp nät att de ska få rösträtt. Olagliga som har smitit in över gränsen olagligt, begått ett brott. De ska få rösta. Vem tror de kommer rösta på? Det är därför Trump säger att vi ska ha en mass deportation, ungefär som vi behöver i Sverige. Hur många i Sverige tycker ni borde utvisas på fläcken? Vilka är det som utvisas då? Va? En svart lesbisk tjej, ett nioårigt blint barn, en döv 85-årig kärring från Bosnien. Det är de våra regeringar vågar utvisa. Inte de kriminella, inte gängen, inte de olagliga, inte de som inte ska vara här från Malsillan. Nej då, absolut inte. För de tycker väl du att det är bra att de är här i Sverige. Det här handlar inte om rasism för fem öre. Det handlar om nationell säkerhet. det bara handlar om. Och Rudy Giuliani, han såg till att New York blev den säkraste staden och staten under hans period som borgmästare. För att han aktiverade någonting som hette Stop and Frisk. Vet du vad Stop and Frisk är för någonting? Det är det som SD vill införa i, i Sverige. Det är alltså att du kan bli stannad på gatan om det ser misstänkt ut, upptryckt mot en väg och så muddrar de dig och kollar om du har vapen. Vet vi vad jag säger till det? Vet ni hur många unga tjejer som inte hade blivit våldtagna om den lagen fanns? Vet ni hur många skjutningar som hade stoppats om den lagen fanns? Massor, säger jag bara. Massor. Därför att jag hade gärna ställt mig mot väggen och sagt “Check me officer, I'm innocent” och sen bara borstar de av det. Så får du gå när du inte har något olagligt vapen. Hur kan du säga att vapenlagar skulle stoppa massskjutningar i skolor? Är du helt korkad? Ursäkta språket. Vilka stater är det som har flest massskjutningar? De stater som har hårdast vapenlagar! Som till exempel New York och Kalifornien. Det hjälper inte med vapenlagar. Det gäller att skolor skyddas av vakter, av metalldetektorer, att polisen får utföra sitt jobb och att företag, skolor och privatpersoner enligt Second kan försvara sig själv. USA är uppbyggt på vapen. Det byggdes upp av vapen, med vapen för alla. Second andra tillägget, betyder att du har rätt att försvara dig själv och din familj mot olagliga, som oftast med olagliga vapen vill döda dig eller råna dig eller någonting. Snor din bil, snor ditt hus. Tycker du det är fel att man ska ha rätt att ha ett lagligt licensierat vapen och skydda sig själv? Tycker du verkligen att det är fel? För de här vapnen försvinner inte. Det är inte så att det kommer en sopbil, en snöplog eller någonting och bara rensar bort de här vapnen. De här vapenlagarna är katastrof. Det är inte vapenlagar som skyddar barn. Det är vapen som skyddar barn. Inget vapen någonsin dödar en oskyldig. Det är personerna som håller i vapnena som dödar oskyldiga. De ska utvisas om de är olagliga med strapp i sina hemländer de kommer ifrån och de ska in på livstid och sen ska de släppas ut från death row om de blir dömda till döden, om det kommer fram bevis att de var oskyldiga. De ska inte ens in på death row eller fängelse om det inte finns 100% bevis för att de har begått det här brottet. Men det har Kamala Harris gjort. Hon har satt tusentals oskyldiga i fängelse, även de för brott. Men det tycker du väl är bra? En fin kvinna, alla vara. Fakta, sanning och allas lika rättigheter. Vadå allas lika rättigheter? En kriminell våldtäktsman ska väl inte ha några lika rättigheter? Folk som eh, sätter på sina barn ska vi inte ha lika rättigheter. Folk som torterar och misshandlar sina barn i hemmen år efter år efter år ska vi inte ha några lika rättigheter. Vad är det ni menar med allas lika rättigheter? Hela uttrycket är sinnessjukt. Det är Trump som står för fakta funna verkligheten. Det är Trump som står för sanning. Det är Trump som står för utbildning. Under hans tid som president gav han mer pengar, skrev fler lagar som hjälpte svarta skolor, svarta college, svarta kyrkor, sjukhus där svarta mest går. Han hjälpte flest svarta, alltså facka då. Och han bjöd in svarta skolor, idrottsmän, kyrkor, politiker och andra i sitt kabinett till Vita huset, gav dem priser. Folk, alltså svarta barn och kvinnor och män stod och grät och kramade om Trump och sa Ingenting av det här hände under Obama. Han gjorde ingenting för svarta. Nej, för han var ingen president för de svarta. Trump var the first black president. Men inte ens det kan du. Gå in och skriv så här. Rap for Trump. Latinos for Trump. Blacks for Trump. Video. Skriv det på YouTube, ska du se hur många svarta och latinoband och asiater som går ut och hyllar Trump för att det finns bevis för vad Obama inte gjorde för svarta, fattiga, sjukvård, pengar, stöd. Sen är ju problemet att jag inte riktigt vet vad du menar när du skriver eh, “Trump är gud på jorden, ironi”. Men i alla fall, eh, det står här, klart och tydligt, och jag ber, ber om ursäkt att det blir lite hafsigt, men jag vill inte avslöja ditt namn, för jag har inte fått lov till det. Och eh, det är så mycket som är fel, va. Så jag skulle, Det skulle ta mig en vecka och det är faktiskt, ärligt talat inte världen tiden att jag ska ta fram bevisen. Så jag ska visa dig och dina tittare här hur ni själv tar fram bevisen. Nej, och faktiskt, Kamala Harris är inte kompetent nog att bli president. Därför kommer hon heller inte att bli det. Hon var heller inte kompetent nog att vara vice president. Jag vet inte om du tjejen och ni andra, om ni följer vissa YouTube-kanaler som pratar om det här varenda dag. Följer ni The Benny Show? Följer ni Steven Gardner? Följer ni The Veteran Biker? Följer ni The Rubin Report? Följer ni Megyn Kelly, som tidigare jobbade på Fox News och på CNN och på MSNBC, som sedan blev fri för många år sedan och nu har The Megyn Kelly Show? En kvinna, hon var den första som frågade ut Trump i den första debatten 2016. När hon sa att Trump hade sagt att kvinnor han inte gillade var tjocka, feta, äckliga grisar. Och då säger han “Only Rosie O’Donnell”. Hon, Megan Kelly, hon har vaknat till sanningen. Vet ni vad hon säger nu? Det börjar ni att skriva Megan Kelly om Trump”. Jag hade fel. Det var för mycket lögner om Trump. Jag kommer att gå med bara fötter över splittrat glas för att lägga min röst på Trump nu när sanningen är framme. Trump är ingen brottsling. Han vill inte kvinnor illa. Han vill inte barn illa. Han vill inte svart illa. Allt är tvärtom. Allt är lögn från vänstern. Det, det, det är helt otroligt att du kan skriva sånt där utan att veta någonting. Du skriver så här. Alla som anser Trump är det bättre valet. Jag utgår ifrån att ni förespråkar våld mot kvinnor och barn i alla former. Jag vet inte, jag vill säga någonting nu som jag kommer att få ångra, så jag gör inte det. Jag, vä jag väljer att säga så här istället. Du är fullständigt hur fan kan du skriva det om en person som är en underbar pappa, som är en underbar farfar, som är en underbar morfar, som lett tusentals svarta bo gratis i Harlem under många, många år för att de inte hade råd med hyran? Som har hjälpt svarta, blinda, döva på sjukhus över hela Amerika under hela sin karriär och fortfarande gör det. En president, en blivande president, 47 som kunde legat här i Mar-a-Lago vid poolen, vid havet, splattgolv, njutet av sin vackra fru. The best first lady ever, kan jag säga. Han hade kunnat vara ännu rikare om han ville det. Hans barn, Eric som är en helt fantastisk chef för Trump Organization. Donald Jr. Ivanka som är superduktig på alla sätt och vis. Moderskapare bland annat. Tiffany, som är jätteduktig på det hon gör. Kolla vad barnen gör. Skriv på YouTube, “Trump with his family”, “Trump with, with his grandchildren”, så kommer du att skämmas. Han har aldrig gjort och kommer aldrig göra någonting illa mot, eh, mot eh, barn eller vad du nu skriver här för någonting. Det, det, hur kan du bara skriva sånt där utan minsta lilla bevis? Det var Obama som byggde burarna 2013 där barn separerades av sina föräldrar när de var olagliga, då, så kallat olagliga invandrare som Biden nu och de får man inte säga, man ska säga papperslös. Han satte dem i burar. Obama utvisade fler olagliga än Bush gjorde. Tre miljoner tror jag. Det vet du ingenting om va? Nej. Hela din evolutionsgrej här tyder också på att du är ateist. Att Ateister är många gånger, och jag säger verkligen inte alla, men många gånger lite själlösa. Lite känslomässigt störda kanske. Har man inte någon tro på det högre? Har man inte kunskapen om till exempel Jesu lärare och vad det innebär, vare sig man väljer att vara kristen i någon kyrka eller inte. Men bara att man är påläst på vad Bibeln lär om Jesu lärare, vad han lärde ut på sin tid på jorden. Har man inte det, har man inte den förståelsen, då förstår man heller inte varför många ateister, som inte har någon tro på någonting övernaturligt eller att det finns en gud, en skapare, varför de kan begå just våldtäkter, mord, rån, skära sönder folk med knivar. Fem, sex killar med basebollträ och taggtråd som slaktar 13-åriga tjejer i fruktansvärt grymma gruppvåldtäkter. Sånt som Trump pratar emot i varenda rally, dag efter dag. Efter en dag, i hela sitt liv, i hela sin karriär, även som president, även som ex-president och även som kommande president. Trump är det största hoppet ni har för att den här världen ska kunna bli fredlig om vi bortser från Jesus Second Coming som många tror på som studerar religion och Bibeln. Men, vad vet jag? Ni vill hellre ha Kamala Harris, en skällös artist som har ljugit i hela sin karriär, som har fängslat tusentals svarta, som inte släppte ut dem ens en gång när deras tid, när deras dom hade löpt ut. Hon behöll dem olagligt i fängelset som billig arbetskraft. Det var väl snällt? Och återigen, som många gånger underlät att titta på bevis när det kom fram att en person som skulle grillas i elektriska stolen eller få en spruta i armen, ja men den är oskyldig. Ja, det skiter jag i, sa Och döda personen i alla fall, helt oskyldigt. Det tycker du är en bra president, va? Som stöttar mer av Amerikas skattepengar till Ukraina. Är det någon som tror på att Ukraina kan vinna ett krig mot Ryssland? Är det någon som fortfarande tror på att det var en oproviserad- eh, vad heter det, fullskalig invasion? Hade det varit en fullskalig invasion då hade Ryssland haft hela Ukraina för länge sedan. Och eh, det är inte det det handlar om, man är det minsta lilla pålästa. Men ni kan kolla på en kanal som heter Redacted. Gå in och kolla på Redacted så lär ni er både om Trump och om det här kriget och vad som händer i Europa. Men kanske till en avslutning nu, för nu blev det ju längre än man vill i alla fall. Men så blir det ofta när man läser dumheter och känner att man vill kommentera dem i alla fall. Och återigen, lilla gumman. Åh, oh, tog det illa vid dig nu? Starka kvinnan. Säkert vegan också. Skriv till mig på tv så gör vi ett avsnitt så här. Vi bara sitter och pratar i lugn och ro. Och du väljer om vi ska klippa bort någonting. Du väljer vad du vill säga. I lugn och ro sitter vi så här och snackar. Så ska du få bevisa det skitsnacket du har skrivit om Trump här. Men det kommer du inte kunna göra för allt är lögn. Och du ska bevisa det positiva du har skrivit om Kamala här. Det enda som är sant här är hennes utbildning, men inte hur hon har betett sig efter sin utbildning på sina jobb som åklagare, jag tror guvernör och sen vidare nu då som vice president. Och hon att väl även senator då, tror jag. När du nu så avslutningsvis uppmanar oss alla att läsa på om Project 2025 så uppmanar jag dig och er alla att läsa på donaldjtrump.com Donaldjtrump.com om hans Agenda 47. Det är hans agenda. Han styr inte Project 2025. Det gör The Heritage Foundation med andra. Många där Trump supporter, ja. Men Trump är ingen supporter och driver inte Project 2025. Då är det ju de personerna som stöttar Project 2025 ni ska vara emot. Trump säger att vissa saker där är bra, men över hälften är skräp säger han. Han sa det senast på ett rally, en eller två veckor innan han blev skjuten. Om ni går in och skriver på något som heter Trump Accomplishments så finns det över 131 positiva accomplishments som Trump utförde under sin tid som president. Många, många fler, men det här är de 131 viktigaste. Det är bara att skriva så här. Trump Administration Accomplishments. Alla kanske inte håller med. Men titta vad han gjorde i jämförelse med Bush och Obama och vad han gjorde i jämförelse med Biden. Sen finns det en annan sida ni kan titta på, som ser ut så här. Det är 20 punkter på Trumps Agenda 47 som ligger på donaldjtrump.com. Ska vi läsa några, bara för att se om ni tycker att det här låter bra, innan vi avslutar? Stäng gränsen för att få ett stopp på olaglig immigration. Immigranter är välkomna, men de ska ansöka lagligt. Utvisa så många olagliga kriminella invandrare som möjligt för att de invandrare som har tagit sig till USA lagligt, byggt upp ett liv, arbetar och betalar skatt inte ska få sina liv förstörda. Ungefär som här i Sverige för många, fast på mycket, mycket större nivå. Är det fel? Stoppa inflationen med de ekonomiska policyn som Trump har, som under tiden 2017 till 2020 gjorde att Trump såg till att USA hade, ja jag repeterar mig men det är väl ingenting, lägsta bensinpriserna på år och dag lägsta arbetslösheten för kvinnor, svarta, latinos på 50, 60, 70 år, lägsta matpriserna på många, många år och det var en låg nivå hela tiden, nästan ingen inflation när han lämnade över spaden till Biden, vad var det mer som var positivt? Ja, de var energioberoende. Så att de till och med kunde exportera energi. Idag får USA köpa energi från till exempel Venezuela. Smutsig olja som är långt sämre raffinerad än den oljan som... som eller när den raffineras, ska jag säga, blir den mycket, mycket sämre bensin och diesel och annat än vad deras egen olja i USA blir. Allt för att förstöra för USAs ekonomi. Kolla hur många triljoner dollar som Biden har drivit upp statsskulden till och han vill höja skatterna ännu, ännu mer. Alltså, det är fruktansvärt. Nya stora skattesänkningar för låginkomsttagare, mellaninkomsttagare, hårt arbetande människor och no tax on tips. Vet ni hur många som jobbar inom restaurang, pub och andra yrken när man får dricks i USA? Hur jobbigt det är för dem att väldigt mycket checkas upp av skatt. Det första han ska göra dag ett är att ta bort skatten på dricks. Så nu har han uppmanat folk överallt i hela USA, men ni betalar er check så skriver ni “Trump, Agenda 47, No Tax on Tips”. Hur många servitriser, hur många restaurangfolk, hur många matredees, hur många bartenders tror ni kommer att rösta på Trump? Huh, räkna ut dig själv. Undvika tredje världskriget. Återställa fred i Europa och i Mellanöstern. Ja, så det är det bland annat då med lite krig mot drogkarteller och annat. Det har med gränsen att göra. Att fentanyl dödar hundratusentals amerikanska ungdomar i kvartalet faktiskt. Och eh, det är ganska illa det här att folk inte förstår att varje land, varje nation behöver en stängd gräns med kontroll på vem som kommer in. Annars blir det i alltihopa. Jag ska inte läsa mer nu, men det är Trump, Agenda 47. Ni kan läsa det själv. Och så ska jag avsluta med då lite om bevis då. Hur kan man bevisa sådana här saker utan då att eh, bli anklagad för att Å, du tar upp saker som Trump har skrivit själv? Nej, det här är fakta funna i verkligheten. Det här är verifierad sanning. Allt om Hunter Bidens laptop är sant. Allt om att Hillary Clinton betalade för en stilla dossier, det är sant. Allt att FBI stageade de här lagliga classified documents som Trump hade i Mar-a-Lago för att det skulle se illa ut. Det är bevisat att det är sant. Att eh, Biden inte hade rätt. Att ha classified documents i sin korvett och i garaget och överallt, det är sant. Allting är lätt att ta reda på. Men nu tittar vi så här, fakta funna verkligheten. Om ni vill verkligen se fakta funna verkligheten, då går ni tillbaka till Bush, W Bush, som startade ett helt olagligt krig mot Irak baserat på att Saddam Hussein skulle ha Weapons of Mass Destruction, massförstörelsevapen som han inte hade. Eh, så han gjorde en massa katastrofgrejer, W. Bush. Ändå gjorde han mycket bra också, så det är lite 50-50. Men det där var ett mycket, mycket dåligt val. Obama gjorde ingenting för svarta. Han fördubblade statsskulden. Och han gjorde ja, i stort sett ingenting bra för någon. Han ville bara ta åt sig äran att fixa till Obamacare, som sen inte höll det som han lovade. Så resultaten av Obama, det är att titta varför svarta nu vallfärdar till Trump. Vet ni hur stort det är, hur många svarta som kommer att rösta på Trump? Det närmar sig nu 30 procent. Kommer det över 20-25 procent så vinner Trump valet bara där. Okej, okay, vi tittar så. Hur var det under Trump när han var president fram till pandemin? Man kan inte egentligen bedöma Trump hur han hanterade pandemin. Det kan man inte göra mot Anders Tegnell och många andra i länder eh, heller i början, för ingen visste riktigt vad det här var. Alla skrämde upp varandra hit och dit, men vi bortser från det så länge. Vi tar bara ekonomin då. Lägsta bensinpriser, lägsta matpriser, inget krig i världen, energioberoende obe, och bra priser på energi i USA. Okej, okay. han gick ur the Paris Climate Accord för att det var bara USA som betalade 80% av pengarna, men ingen gjorde någonting. Under Trumps tid så var det mindre utsläpp i USA än under tidigare presidenter. Det är ingen som pratar om det. Trump pratade med Putin. Vad hände? Det blev ingen invasion av Ukraina. Sverige behövde inte ens tänka på att gå med i NATO. Trump pratade med Kim Jong-Un, vad hände? Han tyckte det lät bra, så han avslutade och höll sitt löfte till Trump om att inga fler kärnvapenprovsprängningar skulle ske. Trump såg till att Irans eh, ekonomi kördes i botten, han låste dem med olika saker så att de inte kunde stötta Hamas och Hezbollah. Så det inte var en massa krig och terrorism runt omkring i världen. Han fimpade ISIS, han fimpade Soleimani, den största terrorbossen i Irans historia. Han fimpade Bagdadis, men han sa nej till krig. Han startade ingen krig. Som den första presidenten, antingen genom alla tider eller långt tillbaka i historien, så den första presidenten som inte startar något krig överhuvudtaget. inte det är bra, lilla gumman? Du som har skrivit det inlägget på Facebook. Va? Titta bara på vad han sa till NATO. Varför ska vi bara betala? Alla ni som är medlemmar har skrivit på ett kontrakt att ni ska betala era 2% BNP. Och han såg till att det skedde. Det kom in miljarder dollar till NATO tack vare Trumps press. Och det var ju det som behövdes, sa ju NATO-chefen själv. Det behövdes att någon eh, gjorde det här helt enkelt. Va? Och eh, sen var det också att han skapade The Abraham Accord som gjorde att Israel hade ett fredsavtal med fyra arabländer och det var flera arabländer i Mellanöstern som stod på kö för att få vara med i det Abraham Accord som Trump skapade för fred och säkerhet i Israel och Mellanöstern. Så tittar vi lite här nu. Vad har hänt sen Biden blev president med Kamala Harris också vid spaden? Skyhög inflation. Krig mellan Ryssland och Ukraina för att Putin såg att nu är inte Trump längre här. Nu kan jag mer eller mindre göra vad jag vill. Vi går inte in på varför han gjorde det, för det är inte som ni tror, många av er, i alla fall. Det var ingen fullskalig oprovocerad invasion. Det var mycket, mycket provocerad av USA och Nato. Men vi tar det en annan gång. Det kan ni som följer min kanal gå tillbaka och titta. TV Tim Sweden. Det var bara med mina gamla avsnitt. Kim Jong-Un börjar provspränga igen. Biden frisläppte miljarders, miljarders, miljarders dollar till Iran så de kunde skänka bort en massa pengar och stötta Hezbollah och eh, Hamas. Och vad hände? En fruktansvärd attack den 7 oktober där 1700 oskyldiga slaktades och mördades från 42 olika nationer. Barn stacks till el genom, genom gravida kvinnors magar. Levande barn eldades upp med bensin inför deras mammor och papper- Mammor tvingades äta upp levande sina mäns dickar som de skar av och stoppade in i munnen. Män tvingades tugga på eh, kvinnan, mammornas bröst, som de skar av med knivar, tror ni de fick bedövning, och tryckte in i männens munnar. Fullständigt barbariskt övervåld som gjorde till att Israel fick nog. Sen går vi inte in på den frågan mer. Men det är under Bidens watch. En mängd terrordåd. Den fruktansvärt katastrofala ut, uttåget, ska jag säga, ur Afghanistan. Där USA såg till, Biden-regimen såg till, att göra allt tvärt emot vad Trump och hans militärbas hade sagt. Så här ska vi göra för att det ska bli rätt. Nej, vad gjorde de då? 13 amerikanska soldater dog. Hundratals andra oskyldiga dog. Eh, Talibanerna återfick makten och beter sig nu fruktansvärt illa mot kvinnor i hela landet. Det som du skriver att Trump gör mot kvinnor och barn, det är Biden skyldig till i Afghanistan. Och Kamala Harris. Tycker du det är bra? Du får ju se på hela världen, inte bara på... Det är pinsamt ju. Ja. De lämnade kvar vapen, artilleri, helikoptrar, flygplan, missiler, allt för 85 miljarder dollar. Som talibanerna nu leker med och säljer till terrorgäng över hela världen. Är du nöjd med det? Världen är en mycket farligare plats idag, med så Med här nära tredje världskriget och det var billigt, fredligt och bra under Trump. Räcker inte det för att du ska inse att folket i USA har fått nog? Många i världen har fått nog, de vill ha tillbaka Trump. Han är så kallat en fredsförste om man jämför med alla andra. Men du kan inte det här. Du kan inte ens tänka själv. Hur var det under Trump och hur är det nu? Hur svårt är det? Så tittar du på Agenda 47 och ser att Trump ska gå tillbaks till det som han gjorde innan Biden flyttade in i Vita huset. Då kanske det blir så här bra igen. Kolla. Trump vill fredsförhandla mellan Zelensky och Putin. Vet ni om att både Putin och Zelensky har pratat med Trump? Varför det? För de räknar redan han som president. Kim Jong-Un har redan ringt Trump, för han räknar redan Trump som president. De säger, det är bara du och Orbán och Milei i Argentina och Le Pen i Frankrike och hon kvinnan i Italien. Bara högerfolk. Det är bara de som vill diskutera fred och fredsavtal. Ingen inom EU, ingen inom vänstern, inte ens SD vill diskutera fred. De vill bara skicka mer pengar och vapen till Ukraina. Så det ska dö ännu fler ukrainska ungdomar och äldre helt i onödan. Till och med Zelenskyj säger, det här går inte längre. Vi måste sätta oss vid bord och fredsförhandla. Jag tror Trump är den enda som kan lösa det. Och jag tror inte ni vet att en president elekt när Trump har vunnit valet den 6 november i år, redan då får han väldigt mycket makt. Han måste inte vänta till den 21 januari eller vad det är för datum den här gången, när han flyttar in i Vita huset, utan han kan förhandla med världsledare redan under den perioden. Förlåt att det här blev haft på sitt sätt, men det här var det, här var det mest ointelligenta, korkade Facebookinlägget om Trump och Kamala Aras jag sett. Så jag ber dig, snälla, för din egen skälskull. För din egen, ja, vad ska vi säga, närhet till eventuellt högre makter. Gör om, läs på och gör rätt. För i stort sett allt du skriver är fel, utom Kamalas utbildning som hon sen misskötte är det grövsta. Hon är en farlig, kriminell person Precis som Biden och hennes familj. Precis som Hillary Clinton och hennes familj. Vet ni vem som inte är på Epstein-listan? Som flög över och hade sex med småbarn på hans ö? Donald J. Trump. Vet ni vem som är på den listan? I stort sett alla andra på vänstersidan. Vet ni vem John Voight är? En skådespelare som är far till Angelina Jolie. Gå in på YouTube och så skriver ni “The Sage Show”. Sage. The Sage Show. Hon intervjuade häromdagen John Voight. Han är 85 år gammal. Han berättar med känsla om sin vänskap för eh, Donald J. Trump. Hur han har varit som person hela sitt liv. Varför alla älskade Trump. Varför vänstern gick emot honom bara för att han ville bli president och varför det har blivit så här med fullskaliga lögner mot Trump medan vänstern ljuger och ljuger och begår brottsligheter som de döljer för de har kontroll över DOJ, de har kontroll över NSA, de har kontroll över eh, FBI, de har kontroll över CIA. Det är därför eh, Project 2025 ens finns. För att de som styr det vill ta bort den här olagliga användning av regeringsmakt som vänstern har gjort nu under alla de här åren. Sen att de överdriver, vilket ju då Trump inte är med på, det är en helt annan sak. Därför får ni läsa på skillnaden på Project 2025 och Agenda 47 som är Trumps. Han ligger inte bakom Project 2025 han vill ingenting av det här onda och det finns inga bevis för att han har gjort något sånt här ont heller. Kommer aldrig att göra som du skriver här. Så med det säger jag till alla där ute, följ donaldjtrump.com Följ RSBN, Right Side Broadcasting Network, följ The Benny Show, följ The Ruben Report, följ Megan Kelly så får ni sanning. Fakta funna i verkligheten inför valet den 5 november. När jag kommer vara där och festa med Trump och hela gänget natten in till den 6 november 2024. Och med det, peace, love and understanding.